Jaha, välkommen till Sätt och Nypå Testar igen. Ja, idag så ska vi äta nudlar igen. Det har vi gjort förut, men för att det är lite annorlunda så har vi tänkt oss att äta nudlar som den här. Och du har vad kycklingnudlar. Ja, den här tog vi bra till. Och det är Sun Yan. Naturligtvis ska jag stå kryddan på dem här. Fan, det här ser äckligt ut. Det ser inte konstigt ut. Det här blir tog jag. Ja, jag vill... Det här är första gången jag... Hur kom du på det här, Nico? Hur kom du på det här? Det måste ju liksom förklara här. Ja, det kanske, jag vet inte om de här nudlarna känns lite tjocka än de vanliga kinesiska eller japanska fan de här. Ska vi bara gå in? Ja, är det på tid eller ska vi... Nej, vi kan se om det går. Det är mindre bitar av det här, så här ungefär, med bara kudda, och sitta och äta så här. Mm. Det hade varit fantastiskt gott, tror jag. Det tror jag. Det borde finnas. Kryddade, kryddade, torrdur. Har du uppfunnit någonting nytt nu? Ja, men det borde ju... Vi kan göra en sån. Sitta och byta sönder nu, då, sen kryddar vi dem med lite chili och... För det här var lite jobbigt att äta, det var som växer bara, jag tycker det växer i magen. Mm. Det var ganska jobbigt att äta, ja. Lite vatten. Oj, jävlar vad det hände. För det smakar faktiskt ganska bra. När man kommer... Det här var för mycket krydda, det var äckligt. Ja. Men... Men hade du haft lite mindre bitar, det skulle kunna äta sådana aktier som chips eller popcorn. Lite... Det här var bara jobbigt. Det var din idé. Va? Det var din idé. Ja. Jag har lite bitar här, jag kan spara till ikväll. Sitta och se tillbaka till framtiden del 3 och... Äta nu då. Ja, men det här är jättegod med små bitarna. Ja. Känner du det med kryddan och allting? Mm. Det är ju som, det är som snacks. Här har ni en idé. Det har surt chips, popcorn. Ta fram en påse nudlar. Bryt sönder och krydda. Alltså ge mig för att du får inte äta dem eller? Nej, det är det. Den är stenhård. Ja. Okokta nudlar. Grejen att de här nu tar lite längre koka än de här tunnare. Oj. De här tar ju typ 5 minuter innan de är. Ja. Ja, det var väl allt vi hade för idag. Ja. Skål på den.
vill tillägga att jag är tillbaka efter festivalen. Ja, just det. Sen var du borta där för ingen video förra veckan och på... Sabaton och den här. Sabaton, ja. Så att... kommer väl en video till helgen mest troligt med Magnus Johansson. Så, vänta på den så ses vi nästa gång.